Ja, varmt välkomna hit idag till detta fullsatta seminarium. Vi har rubriken idag som heter Skev självbild, självuppfyllande profetia. Jag heter Ann-Therese Enarsson och är vd för Futurion som är tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Då grundade av TCO och TCO-förbunden. Vad ska vi beskriva och diskutera här idag? Jo, utgångspunkten för seminariet är att svensk ekonomi går bättre än på mycket länge. Sysselsättningsgraden ligger på historiskt höga nivåer. Tror jag, om inte missminner mig, så ligger vi högst upp i Europa just nu. Och sysselsättningsökningen är störst bland utlandsfödda. Men vare sig regeringen eller opposition talar så mycket om det här att det går så bra. Och mediebilden är vanligen den att Sverige har stora problem. Frågan är då vad en dyster och tämligen mörk nulägesbild gör med vår bild av framtiden och de framtidsval vi står inför. Om detta ska vi alldeles strax diskutera med en mycket initierad panel här uppe. Och det kommer finnas självklart utrymme och tillfälle för frågor i slutet. Men först så skulle jag vilja presentera våra långväga gäster från Göteborg som är anda som lyckades ta sig hit idag från SOM-institutet vid Göteborgs universitet som vi samarbetar med. Så välkommen upp Marcus Weissenbilder som är biträdande undersökningsledare och Ulrika Andersson som är forskare och docent i journalistik. Tack. Jättebra. Ni har ju studerat den oro och svenskarnas bild av den framtida arbetsmarknaden som vi gör i samverkan med er förstås. Men ni undersöker också det svenska folkets syn på förtroende för medier och myndigheter och partier och så vidare. Och både begreppet svensk samhällsoro och tillit förekommer ofta i rapporteringen. Ni ska ju alldeles strax få berätta det här förstås om vad ni ser för någonting och vad ni har fått reda på och vilka ni är. Men först vill jag bara kort fråga er, vad står SOM för? Samhälle, opinion, media. Det är inte självklart för alla kanske. Så. Nej. Ja. Jag lämnar ordet över till er. Tack. Tack så mycket. Ja, välkomna allihop. Kul att så många här och välkomna till de som kollar online också. Jag tänkte börja med att berätta lite kort om vad SOM-institutet är mer detaljerat då, för ni kanske alla inte känner till det. Vi är då ett forskningsinstitut vid Göteborgs universitet som i över 30 år har genomfört stora nationella frågeundersökningar. Vi gör också regionala, till exempel i Västra Götaland, Värmland och Skåne och lokala som i Göteborg. Nu senast hade vi över 20 000 i vårt urval. Och datan som ni ser presenteras här samlades in under september till december förra året. Så den är inte pufärsk, men det är en lång process med SOM-undersökningarna. Så ha det lite i åtanke att den är ungefär ett år gammal. Kan väl lite kort om svarsfrekvensen, 56%. Den är inte på lika fantastiska nivåer som det var för 10-20 år sedan. Men det är ju något som drabbar alla opinionsinstitut, till exempel, och frågeundersökningar. Den är på uppåtgående. Ja, för oss är den på uppåtgående det här året i alla fall. Så det är vi väldigt stolta över. Yes. Det ni ser här är vår senaste bok. Den finns att läsa online gratis om ni så skulle vilja. Kapitel om massa olika ämnen, kultur, politik, miljö och så vidare. Så, lite kort om upplägget här. Jag kommer börja med att presentera resultat från de frågor som Futurion samverkar med i sommarundersökningarna. Och jag kommer fokusera på vissa specifika demografiska grupper. Det kommer komma upp många siffror på tavlan, så om ni känner att jag går igenom något för snabbt så får ni gärna anteckna det och fråga om det sen. Vi är något tidsbegränsade här så jag hinner inte prata om allt tyvärr. Och efter jag har pratat om några av de här frågorna så kommer min kollega Ulrika att prata lite mer allmänt om samhällsförtroende och förtroende för institutioner och medierapportering. Ja, det ni ser här då är den första frågan jag ska prata om. Vilket är den tekniska utvecklingen innebär att det skapas många nya jobb i Sverige. Och respondenterna får då på en femgradig skala kryssa i hur mycket de håller med om det här påståendet. Där fem då är att de håller med helt och hållet och ett är att de inte håller med alls. Ja, så det ni ser här är de som svarar 4-5 på den här skalan. Och det är då de som man kan säga tydligt håller med om det här påståendet. Om vi börjar med att kolla på samtliga så är det 40%. Det är ingen jättestor summa, men det är ändå ansenligt för
om ni ser de som svarar 3 neutralt på den här skalan är cirka 40% också. Så det är bara 20% egentligen som ställer sig emot det här påståendet. Men det mest intressanta är egentligen att kolla på lite olika grupper när det kommer till hur mycket de håller med. Bland de starkaste skillnaderna vi ser är kvinnor och män. Där kvinnor inte håller med om att teknisk utveckling skapar många nya jobb i Sverige i lika stor utsträckning som män. Det kan självklart finnas många förklaringar till det här. Många av de jobb som skapas via teknik ligger i IT-sektorn, bland civilingenjörer och så vidare. Yrken som är väldigt starkt mansdominerade. Vi ser också att de på landsbygden inte håller med om det här påståendet i lika hög grad. Samma förklaringsfaktorer troligtvis, att många av de jobb som skapas av teknisk utveckling, de är helt enkelt inte lokaliserade på landsbygden. Annars rätt jämnt överlag mellan olika orter i Sverige. En annan stor utstickare vi ser är de som är arbetslösa. Det kan ju kännas självklart att om man är arbetslös så är det svårt att se rent allmänt att något bidrar till att skapa jobb. Man kanske står utanför arbetsmarknaden helt. Så ja, en grupp som står ut. För de av er som representerar fackförbund kan det ju vara intressant att se här också att LO och TCO-medlemmar håller inte med om det här påståendet i lika hög grad som till exempel Saco-medlemmar. Fackförbund är ju ingen förklaringsfaktor i sig kanske, utan det är mer en aggregerad faktor som beror på många av de här andra faktorerna. Men det kan ju ändå vara intressant att ha i åtanke, och ni får gärna komma ihåg det här, för jag kommer komma tillbaka till främst fackförbund och kön i kommande slides också. Det här är en klassisk SOM-fråga som handlar om samhällsoro. Om du ser till läget idag, hur oroande upplever du själv följande inför framtiden? Och vi frågade om ett antal olika saker som ekonomisk kris, olika miljöfaktorer och så vidare. Och Futurion samverkar med de här två itemsen, osäkra anställningsvillkor och stor arbetslöshet. Och ja, respondenterna får då kryssa i hur mycket de håller med om att det är oroande. Så här brukar det se ut, att på toppen har vi olika miljöfrågor som förändringar i klimatet, miljöförstöring och så vidare. Terrorism ligger även väldigt högt. Något som har klättrat mycket i oro över organiserad brottslighet och ökad främlingsfientlighet. Det vi kan se är att arbetsmarknadsfrågor ligger något lägre. Ökad stress i arbetslivet, osäkra anställningsvillkor. Längst ner ligger ekonomisk kris, så vi kommer väl tillbaka till det att det goda ekonomiska läget i Sverige gör att man tänker helt enkelt inte på de här arbetsmarknadsfaktorerna lika mycket. Lite snabbt då om hur det har förändrats från förra året till detta året. Miljöfrågorna och terrorism har ökat fortsatt starkt. Det har ju varit på agendan väldigt mycket senaste året, kanske speciellt med tanke på vad som hände i Stockholm förra året. Organiserad brottslighet även något som pratas om mycket i valrörelsen. Människor finner det väldigt oroande. De två Futurion-frågorna, ingen större förändring, ligger relativt stabilt. Så om vi bryter ner det här på lite olika grupper också då. Och det här är enbart de som har angett att de är mycket oroade. Eller finner sakerna mycket oroande. Och här ser vi egentligen den största skillnaden på allt som jag kommer prata om idag. Att kvinnor i mycket högre utsträckning finner att ökad stress i arbetslivet är mycket oroande. Mer än dubbelt så stor. Jag hinner tyvärr inte spekulera om alla anledningar till det här. Det kan säkert finnas ett flertal. Det kan bero på vilka yrken kvinnor jobbar i, till exempel vårdyrken, utbildningsyrken och så vidare som är starkt kvinnodominerade. Det har varit mycket på tal om det i valrörelsen nu med brist på resurser och så vidare. Men det är en väldigt, väldigt stark signifikant skillnad mellan de här två grupperna. Ja, lite snabbt. Den som är arbetslös finner också att man har större oro för ökad stress i arbetslivet. Har man inget jobb eller står man utanför arbetsmarknaden kan man känna att arbetslivet i sig kanske är stressande. Vi ser även här stora skillnader mellan fackförbunden. LO och TCO-medlemmar är mycket mer oroade över ökad stress i arbetslivet. Det beror självklart också på de yrkesgrupperna som de här fackförbunden är uppbyggda av. Saco-medlemmar finner det inte särskilt oroande. Och gällande osäkra anställningsvillkor, även här finns det skillnader mellan kvinnor och män. Inte lika stor, men ändå en signifikant mätbar skillnad. Där kvinnor helt enkelt finner det mycket mer oroande med osäkra anställningsvillkor.
Ja, väldigt starkt här att den som är arbetslös är oroad över det här. Det känns också naturligt i sammanhanget. Man kanske har förlorat sitt jobb eller står utanför arbetsmarknaden och känner att det är en instabil arbetsmarknad. Väldigt stora skillnader mellan inkomst här förstås. Tjänar man mer än 700 000 om året känner man troligtvis att arbetsmarknaden är ganska stabil. Man är inte så oroad över anställningsvillkoren kanske. Stora skillnader här också mellan fackförbunden. LO-medlemmar är mycket mer oroade över det här. Vi vet ju att många LO-medlemmar arbetar kanske i yrken som är mer utsatta på arbetsmarknaden. Man jobbar under osäkra anställningsvillkor i jämförelse kanske med andra fackförbund. Så det vi kan se egentligen om man ska sammanfatta det här lite är att trots ett väldigt gott ekonomiskt läge och trots att det allmänt sett så är det många som är nöjda med arbetsmarknaden och anställningsvillkor och så vidare, så är det vissa specifika grupper som utmärker sig och står ut jämfört med övriga. Kvinnor jämfört med män, de som står utanför arbetsmarknaden som arbetslösa och de på sjuk- och aktivitetsersättning. LO-medlemmar kanske jämfört med övriga fackförbund, även TCO-medlemmar till viss del. Och det är väl lite så här vi kommer in på det som min kollega Ulrika kommer prata om, att trots ett allmänt gott förtroende för samhällsinstitutioner så är det specifika grupper i samhället som har blivit väldigt samlade som utmärker sig och skiljer sig åt jämfört med övriga grupper. Precis, det kommer vi se mer av nu när jag ska visa resultat från våra förtroendefrågor som vi ställer. Vi frågar om samhällsförtroende eller institutionsförtroende, och det har vi gjort sedan mitten eller slutet av 1980-talet, där vi frågar hur stort förtroende man har för det sätt eller följande institutioner och grupper sköter sitt arbete. Och så har vi 21 stycken institutioner som går från regeringen, polisen, sjukvård, vi har medierna, dagspress och radio och tv, kungahuset, politiska partierna och så vidare. Och det vi kan se, det talas mycket om att förtroendet, eller har gjort att förtroendet sviktar. Det vi ser här är hur människor har svarat i våra undersökningar mellan 2000 och 2017. Och här är det ju väldigt svårt att se någon tendens till att förtroendenivåerna skulle gå ner. Vi hittar sjukvården. Oj, fel knapp. Så, nej. Där, nu ska vi se. Vi hittar sjukvården här i topp. Vi frågar ju även om universitet och högskolor, och de brukar också ligga här uppe. Vi har, polisen har efter ett tapp under 2016 återhämtat sig till 2017. Vi ser radio och tv som samhällsinstitution ligger väldigt stabilt här under hela tidsperioden. Och skulle vi backa bakåt ända bak till slutet av 80-talet så är det en stabil trend som vi kan se. Bankerna går lite upp och ner på 90-talet. I början så, och 80-talet så var de högt uppe och sen dalade de och sen har de fortsatt ligga här i en slags mellangrupp tillsammans med bland annat dagspressen. Vi kan säga att här, det är ungefär var sjätte person som har stort förtroende för sjukvård och polis och radio och tv. Var tredje person har stort förtroende för dagspress och banker. Och sen så hittar vi här i botten är det lite tufft för de politiska partierna. Det är knappt var femte person som svarar på våra undersökningar som säger att de har mycket eller ganska stort förtroende för de politiska partierna. Man kan se lite upp- och nedgångar där det, framförallt när det är valår, så finns det en tendens att förtroendenivåerna går upp. Och det som kanske förvånar oss lite grann i 2017 års mätning är att vi redan nu kan se en liten uppgång i flera av de här institutionerna. Så det blir väldigt spännande att se hur mätningen blir nu 2018, om den fortsätter uppåt då, nu när det är valår. Om vi tittar mer specifikt på hur det ser ut med förtroendet för medier, här då radio och tv och dagspressen, och ser vad som har hänt över tid. Här är också jämförelsen gjord mellan 2000 och 2017. Och de tydligaste skillnaderna som vi kan se här är framförallt i olika åldersgrupper. Vi ser här, eller rättare sagt bland yngre, så kan vi se en tydlig nedgång
i andelen som har ganska eller mycket stort förtroende för radio och tv. Och vi ser samma nedgång eller samma tendens när det gäller förtroendet för dagspressen. Jag tror faktiskt att den cirkeln där inte ska vara där. Och här är min tolkning att det där spelar ganska stor roll vad, alltså hur medievanorna ser ut. Unga har lämnat dagspressen i större utsträckning. De tittar inte lika mycket på framförallt public service eller lyssnar på public service som de har gjort innan. Och vi vet det att har man erfarenhet av en institution eller en företeelse så har man oftast också högre förtroende. Så att jag skulle förklara den här skillnaden som har hänt under de här 17 åren med att man inte använder de här medierna lika mycket. För sen kan vi ju se här att det är stabilt ändå i de andra åldersgrupperna. Ett annan tydlig förändring som vi kan se när det gäller förtroendet är ju dels ålder då, att vi ser skillnader där, men vi ser också tydliga skillnader beroende på vad människor ställer sig ideologiskt på vänster-högerskalan. Och här är mönstret att om man ställer sig långt eller klart till vänster så har förtroendet för radio och tv respektive dagspressen faktiskt ökat över tid. Tittar man längre bakåt i tiden så är det så att det oftast har varit de som står till vänster som har lägre förtroende än övriga grupper för medierna. Men här ser vi alltså under den senaste 17-årsperioden att det ökar här. Samtidigt så ser vi på högerkanten, de som säger att de står klart till höger, en tydlig minskning i andelen som har ganska eller mycket stort förtroende för radio, tv och dagspress. Och vi har fått en väldigt tydligare polarisering i förtroendet. Där det sjunker på den ena kanten och går uppåt på den andra kanten. Vi har utöver institutionsförtroende så frågar vi också om förtroende för specifika varumärken som SVT, Dagens Nyheter och så vidare. Det kommer jag inte visa här, men däremot så frågar vi också om förtroendet för nyhetsbevakningen eller innehållet i nyhetsbevakningen. Och det vi bland annat frågar om är hur stort förtroende man har för mediernas rapportering av sjukvården, näringsliv, klimat, arbetsmarknad och brottslighet. Vi har några ämnen till. Jag tänker att de här är viktigast att visa. Och här har vi en tydlig rangordning. Sjukvården är det som människor har störst förtroende för, den nyhetsrapporteringen. Här har vi drygt 50% som har ganska eller mycket stort förtroende. Om ni tänker tillbaka på institutionsförtroendet så låg ju sjukvården i topp där också. Så det toppar både som institution och när medierna rapporterar om det. Näringslivsbevakningen ligger också ganska bra till. Rapporteringen om klimatet också. Den gråa kan jag säga här, det är de som säger att de varken har stort eller litet förtroende. Arbetsmarknaden. Förhållandevis stort, drygt var tredje person som har ganska stort eller stort, mycket stort förtroende. Kommer vi ner till brottsligheten, här börjar det minska och framförallt ser vi den orangea och röda delen av stapeln här. Det är andelen som säger att de har mycket lite eller ganska litet förtroende för mediernas bevakning. Och den växer ju successivt här när vi tar oss neråt. Så när det gäller brottslighet och sen även invandring är också ligger på ungefär samma nivå som brottslighet, så har människor inte lika stort förtroende för mediernas bevakning. Även här ser det lite olika ut i olika grupper. Här är rapporteringen om sjukvården. Här kan vi se att det är relativt jämnt i olika åldersgrupper. Vi ser att de som står säger att de sympatiserar med Vänsterpartiet. Har lite lägre, men framförallt de som sympatiserar med Sverigedemokraterna har förhållandevis mycket lägre förtroende för mediernas bevakning. Ni kan notera att inte alla partier finns med här. Miljöpartiet och Kristdemokraterna saknas för att det är så få svarspersoner i de grupperna. Så det blir väldigt instabila siffror, därför visar jag inte dem. Arbetsmarknaden så ser vi samma mönster. Det är återigen de på vänsterkanten och då SD, framförallt anhängare, som har lägst förtroende. Och allra lägst är förtroendet
bland SD-anhängare när det gäller förtroende för rapportering om brottsligheten. Här är vi nere i 16% som har ganska stort förtroende, ska jag säga. För det är en väldigt, väldigt liten andel som har mycket stort förtroende i den här gruppen. Så du ser ett tydligt mönster som vi inte har kunnat se på. Den här frågan har vi inte mätt så länge, men när det gäller medieförtroendet generellt så börjar vi se att det är den tydliga partipolariseringen i förtroendet. Och då kan man ju fundera på vad det här beror på. Vi har ju ett väldigt annorlunda medielandskap nu jämfört med 20-30 år sedan. Det är lättare att välja bort de traditionella medierna. Man kan få mycket mer information via sociala medier. Där kan man ta reda på andra saker. Man kan också välja den typen av medier som visar den världsbild som man själv har. Och det tänker vi att det är en del av förklaringen. Men också, vilket jag har kunnat se i intervjustudier som jag har gjort, att det finns en viss otydlighet kring vad mediernas uppdrag egentligen är och varför bevakningen ser ut som den gör. Att inte alla förstår riktigt varför rapporteringen ser ut som den gör, helt enkelt. Och där tänker jag att medierna har ett viktigt pedagogiskt uppdrag att förklara. Det är ändå spännande också. Vi ska alldeles strax problematisera mycket av dina frågeställningar och slutsatser du gjorde. Men jag måste ändå fråga, för att det finns ju i era undersökningar tydligt, vad ska man säga, det finns ju många som uppfattar att utvecklingen går åt fel håll. Något färre kanske, men fortfarande en majoritet som tycker att det går åt fel håll i Sverige. Samtidigt så ökar ju svenskarnas förtroende då för samhällsinstitutioner och demokratin och så. Hur skulle ni kunna förklara den paradoxen? Hur tänker ni kring den? Ska jag ta det? Ja, varsågod. Om vi kollar främst på det här året då, där vi kunde se en ökning i förtroendet för många samhällsinstitutioner, så är det något vi har själva spekulerat mycket i, för det förvånade oss. Som sagt, vi brukar ju vanligtvis se det kring valår när det diskuteras mycket politik och så vidare. Vad vi tror är att mycket av den här ökningen, det är främst för polisen, militären och andra liknande myndigheter som det har ökat, är att det är väldigt kopplat till terroristattacken som skedde här i Stockholm förra året. Att svenskarna på så sätt samlades runt kring det här liksom, och att polisen fick väldigt mycket positiv kritik för vad de gjorde, och att det helt enkelt ökade förtroendet för beskyddande samhällsinstitutioner, men kanske ändå även för samhället överlag liksom, och olika institutioner kring det här. Och precis, men precis som du säger, så är det ju så att vi kan se att andelen som tycker att Sverige, utvecklingen i Sverige går åt fel håll, den är ju större än andelen som tycker att det går åt rätt håll. Samtidigt som den är lite minskande ändå, även om den fortfarande dominerar. Jag säger tack så länge. Och tack, ni får vila er några minuter bara. Så tack. Slå er ner. Tack. Och jag skulle nu vilja hälsa Peter Wolodarski upp, som är chefredaktör på Dagens Nyheter. Välkommen upp, Peter. Du har ju skrivit om missmatchen mellan samhällsdebatten och hur det egentligen går för Sverige. Du gjorde det inte minst här strax före sommaren i en krönika som blev omtalad. Och du tror jag till och med skrev en krönika redan 2015 dessutom. Allt går igen. Ja, det går att återanvända. Ja. Men rubriken var i alla fall på den här krönikan: rekordsiffrorna vi inte får prata om i Sverige. Det var så du. Och om jag ska citera, jag hittade ett citat i krönikan också som lyder: under hela 2000-talet har andelen sysselsatta aldrig varit så hög som nu. Ytterst få svenskar, inklusive nuvarande regering, tycks medvetna om denna historiska framgång. Du känner igen. Precis, bra citerat. Skulle du skriva, vi är mitt uppe nu i en ganska slutspurten här i valrörelsen. Skulle du skriva samma text idag? Ja, alltså jag skulle kunna skriva det igen. Alltså bakgrunden till den där texten i våras och texten 2015 var ju att jag tyckte att det var en obalans i debatten. Att det här, jag ville egentligen bara vara motvalls. Alltså att det här perspektivet kom nästan inte fram. I princip inte i alla fall. Och att det var få som kände till hur siffrorna faktiskt ser ut.
Och jag har, just när det gäller arbetsmarknaden, så jag är liksom lite nördigt intresserad av den typen av statistik, så jag har följt det där i många år. Och själv har över tid, det var redan före 2015, varit överraskad av hur bra den svenska arbetsmarknaden har utvecklats. Mm. Och jag diskuterade det där redan under Reinfeldt-åren, eftersom han fick mycket, Borg och han fick ju mycket kritik då, från, då var det från S och V, om att arbetsmarknaden gick åt fel håll. Och han försökte ju ofta själv, Fredrik Reinfeldt, tala om att sysselsättningen växer. Och vad man ser när man tittar i statistiken är att den positiva utvecklingen under Reinfeldt-åren har i princip fortsatt under S-åren. Trenden är i princip densamma. Så att när jag skrev det där hösten 2015 var det ett speciellt läge, därför att då hade vi var mitt i den stora krisen i spåren av ett väldigt stort flyktingmottagande. Så det fanns en överraskningseffekt här. Så den artikeln som jag skrev då tror jag delades, om det var 50 000 gånger, på Facebook. Och jag var själv kanske överraskad av hur liksom den reaktionen. Och då spreds det där lite grann, men sen så då i våras, när jag såg, tittade på AKU-siffrorna då, och regeringen, den socialdemokratiska regeringen, pratade i princip aldrig om det här. Utan då var de ju inne på en linje där de skulle vara väldigt kritiska mot invandring. Det här var i våras, ni kommer säkert ihåg det. Sen har de ju bytt taktik. Det var liksom en idé de hade om att det var det de skulle gå till val på. De hade till och med ganska mycket affischer runt om i landet om hur tuffa de var mot invandring. Men det hjälpte ju inte i mätningarna för dem. Och då skrev jag den där artikeln igen, och den är i princip i samma artikel fast lite annorlunda, uppdaterade siffror. Och den blev ju också enormt spridd, så den hade ju en halv miljon klick bara på vår sajt, vilket är väldigt mycket för en enskild artikel. Mm. En normal artikel på DN kanske har 10-20 000 klick normalt. Mycket är 100 000. Här var plötsligt en halv miljon. Vad tyder det på då, tycker du? Det tyder på, för mig, tyder det, alltså jag, precis det som jag hoppades på. Att det var ett perspektiv som inte var känt. Mm. Många tyckte bara, wow, är det så här? Perfekt, tycker jag, liksom, att kunna servera bara fakta. För i princip vad jag gjorde var att jag bara tog SCB-siffror. Mm. Och så försökte använda min bästa pedagogiska förmåga som jag har, för att så enkelt som möjligt bara beskriva rakt upp och ner hur det såg ut. Men det visar och jag lät folk på SCB läsa den innan, så att du sa allt måste vara korrekt. Jag vill inte vinkla det egentligen, alltså, utan bara ge en så korrekt beskrivning av fakta som möjligt. Ja. Och då märkte man ju direkt att det passade ju inte in i ett antal gruppers berättelse om Sverige. Så de blev väldigt arga och försökte nästan bortförklara utvecklingen med allt ifrån att sysselsättningsstatistiken registrerar en timmes arbete i veckan som sysselsättning. Mm. Det var en sån här populär grej i sociala medier. Ja, men sysselsättning, man kan vara sysselsatt om man jobbar en timme i veckan. Och då hade jag tagit fram statistiken av hur många det berör. Och jag tror det var färre än 10 000. Mm. Men det visar som en given vecka. Alltså, ja. Det var helt obetydligt i statistiken. Ja. Så det var bara vad som var intressant att se, att när man serverar fakta och också bemöter en hel del av de här föreställningarna då som finns. Det fanns ett antal till om att all ökning hade skett i offentlig sektor. Och så tittar vi på det. Nej, det var en stark ökning i alla sektorer i princip. Så sysselsättningsuppgången har varit bred. Så märkte man liksom ändå att fakta sparkade. Det bet på, inte på alla, men ändå på den breda mängden. Alltså. Och sen tycker jag faktiskt att det där har fått lite större fäste i debatten. Att ändå att man erkänner att det går bra. Men då säger man så här, det spelar ingen roll, utan det är de här frågorna som är viktiga. Men det är ju mer en politisk diskussion, och det är ju, så är det ju i val. Men det är väljarna som måste bestämma vad är det som är viktigt. Men man ska åtminstone ha ett korrekt faktaunderlag kring de här breda, viktiga trenderna kring människors inkomster, arbetslöshet, sysselsättning, invandrares deltagande på arbetsmarknaden. Det är otroligt viktigt. Men vad kan medierna göra då för att minska det här uppenbara? Liksom? Vi har ju då, som jag hoppas att ni har noterat vid det här laget, haft en stor satsning på det här som vi kallar för fakta i frågan. Mm. Där vi går igenom nu totalt om det är uppåt 50 samhällsfrågor. Vi har haft en reporter som har jobbat med det här nu nästan ett år tillsammans ihop med forskare. Och så har vi två forskare som arvoderas för att granska varje publicering. De tar inte ansvar för det, men de granskar det. Det är Lars Calmfors och Laura Hartman. Och då tittar vi på i princip alla frågor som väljarna nämner som viktiga. Så jag tror vi fångar upp alltihopa.
Och det har vi publicerat löpande och egentligen mest för att var och en får dra sina egna slutsatser, men man ska ha ett korrekt faktaunderlag. Och vi kommer göra, det här har vi inte berättat så det är lite nyhet, nu på söndag, är det en vecka kvar på söndag eller jag blandar ihop alla de här, är det en vecka kvar på söndag? Då publicerar vi en bilaga, ett särtryck, och det kommer även vara digitalt med de, om det är de 20 viktigaste faktagranskningarna. Så alla får det. Och så är det så här snabbt som man ska kunna dela ut i skolor. Och, för nu har det varit så många så vi samlar ihop det också. Så att jag känner att det där har varit ett, som jag tyckte, väldigt angeläget projekt från vår sida. Att ändå att man måste få ett så objektivt faktaunderlag som möjligt för att kunna ta ställning som väljare. Fast är det inte också så, att, och det är naturligtvis både lovvärt och hedervärt och jättebra förstås, att just att motverka fake news och faktafel och så vidare. Men är det inte också så finurligt att vi har, jag tänkte på professor Åsa Wikfors skrev för inte så länge sedan, just att det är inte de fejkade nyheterna som kommer avgöra utan det falska narrativet, alltså själva verklighetsbilderna. Och där, det handlar ju snarare om att bygga ett narrativ där man lånar lite korrekt här fakta. Alltså, du kommer inte åt det. Det är cherry picking att du plockar ihop och ändå får du en annan berättelse. Vad kan medierna göra? Ja, men det problemet tror jag mer handlar om, och där jag kan inte säga så mycket mer om, för vi håller på med en stor sak kring det också som kommer komma snart. Men det handlar mer om hur sociala medier idag används för att man tar ett antal exempel och sen amplifierar man ett problem. Och beskriver, beroende på då vad man har för politisk uppfattning, och så gör man det till liksom ett jätteproblem och ganska suggestivt mycket känsla, och så ser man till att det får stor spridning på sociala medier. Och så som sociala medier fungerar så är det ju väldigt mycket så att den som skriker högst, det är den som hörs mest eller får störst räckvidd. Alltså det är ett inbyggt systemfel som ligger i de sociala medierna. Och det kan slå åt olika håll. Det kan ibland gynna feminism, det kan gynna antirasism, det kan gynna högerpopulism. Men det är inte det nyanserade samtalet som får störst spridning, som får flest likes. Och det där tror jag kan vara ett problem för demokratin. För att om den samlade bilden då blir väldigt skev på grund av att en åsiktsriktning är duktig på att utnyttja mediet eller liksom manipulera känslor, så blir den samlade bilden väldigt skev helt enkelt. Och som du säger, varje enskilt exempel behöver inte vara felaktigt. Nej. Men när man lägger ihop det så blir det inte rätt. Och det är där jag menar att journalistiken måste kännas som en... Vårt uppdrag är ju hela tiden att försöka ge en så balanserad bild som möjligt. Och det kan ju också vara så att vi hamnar i situationer där det blir journalistiska drev. Eller där man eldar på en särskild fråga, inte mot en person utan med ett ämne. Och att då läsarna till slut faktiskt inte får en korrekt samlad bedömning av hur det ser ut på ett område. Men jag menar att vårt svar på det här, vi som arbetar med professionell journalistik, det är ju att inte ge upp hoppet om ändå att fakta spelar roll. Och att objektivitet och opartiskhet spelar roll. Och att dras med i det här andra, det är ju att ge upp. Och jag märker att det finns ju en stor motrörelse mot det här som pågår. Inte minst det här vevandet på sociala medier. Och sociala medier ska jag säga har många goda sidor också, så att det är inte svart och vitt där heller. Men vi har ett problem som vi såg i det amerikanska valet och som vi även ser nu i den valrörelse som vi är mitt uppe i. Men den stora motrörelsen består ju att vi, i alla fall märker vi av det på DN, alltså vi har ju en enorm tillströmning av prenumeranter. Så att nu är vi ju, det här har vi inte heller berättat om och jag har inte gått ut med, vi går inte alltid ut med alla siffror, men vi gick ut med en kampanj nu. Där man kunde, har ni sett att man kan registrera sig gratis digitalt fram till valet? 3 veckor. Vi gick ut med det för en vecka sedan. Vet ni hur många som har registrerat sig för det? Helt otroligt. Vi är uppe nu i 45 000 personer. Wow. Ungdomarna gjorde vi en separat kampanj mot i juni. Och det var 18 000 mellan 18 och 25. Så det, alltså vi var helt tagna när vi fick dem, när vi såg de siffrorna. För jag tänkte så här, tänk om det blir 10 000 nu. För det ska man ju nå ut till alla. Det är bara det. Det finns ju många ungdomar, men det är ju svårt att nå ut. Men vi har fått 18 000 unga att registrera sig. Och sen i förra söndagen 45 000 över 25. Så det är fantastiskt roligt. Och nu kommer deras prenumerationer då avslutas i samband med valet. Men vi hoppas ju att vi kommer ändå kunna behålla en del av dem. Men det visar, jag nämner det mest för att det visar att det finns ett sug efter professionell journalistik. Så man får inte som...
Jag tror det är väldigt farligt om vi som journalister säger att nej, men nu spelar inte det här med fakta någon roll, opartiskhet spelar ingen roll, kunskapssökande spelar ingen roll. Jo, så det spelar stor roll. Så du ställer lite frågande kring den, en av de punkterna som Rickard visar här, att det skulle vara någon slags otydlighet som råder kring nyhetsmediernas uppdrag då, tycker du? Nej, men vi kan bli mycket tydligare. Alltså, ja, vi kan bli mycket bättre på massa områden med självkritik. Alltså, det finns stor förbättringspotential. Men jag tvekar inte om att detta är vårt uppdrag och det är det här vi ska göra. Sen ska man ska inte vara naiv och säga så att det handlar inte bara om Sverige det här. Det här är ju en global trend som pågår över hela västvärlden. Jag har sett liknande mätningar som ni har gjort, som Pew har gjort, och det finns andra, Reuters Institute. I land efter land i Europa och i USA så ser man i princip samma trend. Alltså det finns en grupp och den varierar lite i storlek men inte obetydlig, som misstror. Och misstror medier, och de misstror särskilt medier när det gäller vissa frågor där de själva har ett stort engagemang och är ofta skeptiska till den politiska inriktningen på området. Mm. Och det gäller då framförallt invandring och brottslighet. Och det betyder inte att allt medierna gör på det här området är rätt eller att det inte kan bli bättre. Men man måste se det här i ett globalt sammanhang. Mm. Och det är den globala trenden som vi har att förhålla oss till. Det är lätt så att vi bara tänker att liksom, det handlar om Sverige eller någon enskilt varumärke eller någon enskild publicering. Men det är en mycket större fråga. Vi har en amerikansk president som öppet hetsar mot medier. Mm. Det är klart att han inspirerar också folk. Mm. Det här började före Trump. Men han inspirerar ju folk i hela västvärlden och hela globalt sett också. Mm. Plus att han skapar en motrörelse som spär på polariseringen. Och polariseringen, skulle jag säga, är olycklig för vår demokrati. Men historien visar att vi har haft det här förut också. Så att det här kanske är högerns 1968, men vi hade vänsterns 1968. Så att med sådana här perioder har vi gått igenom tidigare. Och det är rätt turbulent, det är det. Ja, jag gjorde kopplingen till Trump och så vill jag att du står kvar här lite grann. Så ja, håller vi det. Jag hör bara av hjärtat är fullt. Men jag skulle vilja välkomna upp min kollega Carl Melin som är forskningsledare på Futurion. Välkommen upp. Få en liten applåd också. Tack. Och du har ju sagt att avståndet mellan också att samhällsutmaningarna vi har och samhällsdebatten som förs aldrig har varit större. Men framförallt så har du tittat på just det här med arbetsmarknadsoro och hur det ökar stödet och som en slags drivkraft för populism. Och du har tittat inte minst på Trump-väljare och annat. Skulle du vilja berätta mer om det? Ja, alltså väldigt många, både statsvetare och andra, har liksom funderat på vad är det som gör att den här typen av politiska rörelser som är lite brett kan kalla för högerpopulism växer sig starkt egentligen i alla västländer. Och man kan säga att det är egentligen en global utveckling som vi ser. Och det intressanta är ju att det här har ju hänt förut. Alltså vi såg lite av detta i början av 90-talet. Och vi såg det framförallt på slutet av 20-talet och 30-talet. Och ganska tydligt är att det här sammanfaller med ekonomisk oro och omställning. För jag tror att även om vi idag ser en ganska stark ekonomi, så är det klart att i Sverige så var det klart att efter finanskrisen så hände det ganska mycket i många länder. Inte minst i USA, men ja, de flesta länder är den ekonomiska oron ökade. Och det jag då har gjort är att försöka titta på sambandet mellan arbetsmarknadsoro och stödet för populistiska rörelser. Och jag tycker man kan konstatera att det finns ett sådant samband. Bland annat så har en forskare vid Stockholms universitet, Cyrus Dedari, tittat på detta och sett att det finns ett tydligt samband mellan till exempel varsel lagda under finanskrisen och välja stöd för Sverigedemokraterna. Studier i USA av Trump-väljarna, alltså var republikanerna ökade från 2012 till 2016, så var det i områden som drabbas mycket hårt av automatiseringen till exempel. Om man däremot, för den gängse förklaringen har ju ofta varit att det beror på invandring till exempel, att man stöder invandringskritiska partier när det blir ökad invandring. Men det sambandet finns inte om man egentligen tittar på och jämför till exempel kommuner med olika grad av utlandsfödda eller liknande. Däremot är det klart att människor som dras till den här typen av partier
är ofta betydligt mer negativa till invandring än folk i allmänhet. Men det är inte invandringen som förklarar att den här typen av rörelser växer och blir starkare. Däremot verkar det finnas ett starkt samband mellan att människor känner sig oroliga för jobben och den ekonomiska tryggheten. Lite enkelt, den vita arbetarklassen, medelklassen, som känner sig hotad när ekonomin ställs om. Ja, och vi har du pratar just nu om den strukturomvandling, ja, teknikutvecklingen som förändrar våra jobb i väldigt hög, ja, takt. Ja. Jag skulle bara kort kommentera det här med att man har varit samhällsbärare och samhällsbyggare, och idag, vad skulle du vilja säga om det kontra statusen? Ja. Jag tror att jag besökte igår Borlänge och tidigare också Ludvika, en ort som har ganska mycket nazister och där jag har vuxit upp. Och alltså, jag tänker tillbaka till dem i min egen ålder som kunde gå ut gymnasiet vid 16, 17, 18 år, ganska skoltrötta. Så fanns det ändå en fabrik, ett bryggeri, en gruva eller något annat att gå till. Du kunde vara ganska skoltrött och ganska fort kunde du faktiskt försörja dig själv. Du kunde försörja din partner, du kunde skaffa ett hus, du kunde skaffa en stor bil och du kunde känna att du var med och byggde samhället, du kunde bidra. Helt plötsligt så säger samhället till många, nej men du behövs inte längre. Eller du som bara minns skolan som något hemskt, måste kompetensutveckla dig, skaffa nya kunskaper. Det är lätt att om man finns i den här Stockholmsbubblan att se ner på den här typen av människor. Och det finns ju en del tv-program och tv-serier där man liksom driver med det här som någon slags white trash. Men min känsla är att det är människor som vill jobba, göra rätt för sig. Och som på något sätt känner att samhällskontraktet inte längre finns där. Någonting. Och jag tror att ibland, och det populisterna ofta gör, är ju det att de skyller på någon annan. Man säger att du inte får ett jobb beror snarare på invandrare eller på politiker eller på något annat. Istället för att kanske säga den hårda sanningen. Ja, du kommer att behöva kompetensutveckla dig. Du kommer att behöva skaffa nya kunskaper. Och där ska naturligtvis samhället bjuda till och hjälpa till. Men det är klart, det är mycket lättare att säga att det här beror på någon annan. Det är någon annans fel att du inte. Och det är klart att det också är en statusförlust. Därför att du kunde med ganska låg utbildning ändå tjäna ganska mycket. Och ha en hög liksom status i samhället som samhällsbyggare. Det är klart att det spelar roll när det här försvinner. Det innebär inte att man är rasist. Men det kan innebära att man känner sig sviken. Att man inte längre har en plats. Intressant. Ja. Men vi sätter stopp där och bjuder upp våra forskare. Välkomna upp. För jag tänkte på det. Jag läste också DN då, bland många andra. Och där läste jag om Ann-Marie Åseden som skrev ganska nyligen att när aktivister och politiker går för långt och systematiskt förvränger verklighetsbilder och demoniserar motståndare måste medierna ta sitt ansvar och hålla efter dem. Förutsättningen är då att medierna inte själva leker med elden. Så skriver hon, jag tror det var 22 augusti, för att återkoppla då till det som ni avslutar er dragning med, den här tydliga polariseringen. Delar ni hennes oro för att medierna kan helt enkelt bidra med en egen, så att säga, de själva driver den här polariseringen? Ja, ser du olika. Delar oron, alltså... Det ligger ju i nyhetsbevakningens natur att vrida på saker, att ställa kritiska frågor. Så visst, och det beror naturligtvis på hur man gör det, vilket sätt man väljer att göra det på. Kalle, reflekterar du? Ja, jag tycker att det är lätt att säga att vi har det ganska bra i Sverige, men alltså om man tittar på svensk tabloidpress, Aftonbladet och Expressen, så ska vi ändå vara väldigt tacksamma för den. Om vi tittar på till exempel dansk eller brittisk tabloidpress, har ju haft en helt annan attityd, att snarare liksom spä på människors fördomar och nästan blivit en del av problemet. Då tycker jag att även de tidningar i Sverige som vi ibland lite grann ser ner på, Aftonbladet, Expressen och sånt, har ändå tagit ett betydligt större publicistiskt och demokratiskt ansvar än vad liknande medier har gjort i Danmark och Storbritannien, kanske allra tydligast. Delar du den bilden? Ja, alltså
kvällspressen har sin logik och den kan man ha synpunkter på, men de här tidningarna står ju för demokratiska kärnvärden. Ja. Och de hetsar inte mot minoriteter, de använder inte ett rasistiskt språkbruk. En del av den brittiska tabloidpressen, om man tittar på den, är ett chockerande saker som har publicerats genom åren. Det har varit öppen hets mot romer till exempel. Det ser man inte i svensk etablerad press, men går man ut digitalt så är det inte svårt att hitta det. Mm. Så att det finns ju där också, men etablerade medier har hållits emot det här. Och det får vi också kritik för då, från de här grupperna som hetsar. Men polariseringen, kan medierna spå på den, det som Ann-Marie Åseden skriver? Det är klart att det finns, och det såg man i USA, att Trump är ju, han attackerar medierna, han skapar ett arbetsmiljöproblem som faktiskt har lett till förfärliga saker. Skulle jag säga, den kontexten. Mm. Där en person kan gå in på redaktion och skjuta. Hade den hänt utan Trumps retorik? Hade ju en öppen fråga. Men han har ju samtidigt bidragit till att fler och fler vill ta del av journalistik. För att så fort Trump finns i rubriken eller TV-programmet handlar om honom så flockas publiken dit. Och vi ser ju lite grann motsvarande saker i Sverige. Det har vi sett i många år, att när vi skriver om de här mest brännande konflikterna, om Sverigedemokraterna, om Trump, så det finns ett enormt intresse för det. Och där finns, kan ju finnas en lockelse då att dras med i den här logiken, precis som hon skriver. Vi diskuterade rätt mycket att hålla emot, alltså vara varsam och vara medveten om de här effekterna. Och att ge plats för det resonerande, det fördjupande, och inte gå på de här enkla krokarna. Och det som Carl talade om här tidigare, om vad som händer utanför Stockholm. Vi har faktiskt jag vill inte säga att vi gör allting, vi kan göra mycket bättre också, men vi har haft en särskild journalistisk satsning på att försöka spegla hela Sverige. Så till exempel, ni kanske läste av, för er som läser DN, det här stor, vi hade ett stort reportageplats från Hofors för ett par månader sedan, men det är ju inte det enda, men det är ett ganska bra exempel på att tillbringa väldigt mycket tid på en plats för att ge röst åt de människorna som lever där och att förstå vad det är som fått dem att kanske vända det etablerade ryggen. Vad är det egentligen då? Ludvika speglade vi för ett par år sedan. Ludvika är ju en intressant plats eftersom det är ju centrum för ett av liksom globaliseringens mest framgångsrika exempel, ABB. Och det är ett mångkulturellt centrum, de har anställda från 50 olika länder. Och parallellt med det här då så finns det nazister. Mm. Som sätter skräck i lokalbefolkningen. Så de här två miljöerna, de lever bredvid varandra. Mm. Och det är ett väldigt intressant exempel på när globaliseringen då möter det lokala och det kommer en motreaktion som nazisterna utnyttjar. För de är ju inte från Ludvika, många av dem, utan de har ju flyttat dit och försöker nu kapa hela samhället. Mm. Mm. Jag ska säga att det finns utrymme för publikfrågor om bara en minut ungefär. Så att om det är någon som vill ställa det, så vifta med en hand så kommer jag farande med mikrofonen. Bra. Jag vill bara tänka på dig, Marcus. Du har ju faktiskt skrivit en hel del om mellanmänsklig tillit. Och vad säger du? Ska vi vara oroliga? Nej, alltså det vi ser är att i Sverige så har vi länge haft en väldigt hög allmän tillit till samhället. Och visar egentligen inga trender på att den här blir mindre, utan det är snarare att de här specifika grupperna, till exempel anhängare till Sverigedemokraterna och så vidare, de samlas i de här grupperna som har lite lägre förtroende, men visar egentligen inte att de blir större i sig, utan det allmänna samhällsförtroendet är allmänt gott i Sverige och ingen större risk för oro på den fronten. Mm. Mm. Jag ska släppa in publiken, och då tänkte jag att det är jättebra att ni säger vad ni heter och var ni kommer ifrån, för eftersom vi livesänder. Så jag börjar här. Varsågod. Hej, jag heter Kalle Fridén. Jag är fackligt aktiv byggnadsarbetare och jobbar just nu för Socialdemokraterna. Jag har ju kompisar som bor på många av de här orterna där de här problemen med fake news och såna här saker där betraktas som sanning och så vidare. Det är ställen där lokalpressen i stort sett har krakat ihop. De är, som de uttrycker då i diverse, de är krossade av de stora rikstäckande tidningarna, vilket gör att det blir reportage om, alltså de kallar det här för safaris, när man kommer ut och så ska man sen berätta för storstadsbefolkningen varför de är så otäcka på de olika orterna. De upplever att det är ett problem, att det finns liksom inte lokalredaktioner, utan det är tillfälliga nedslag i verkligheten. Och då känner de sig inte sedda heller. Mm. Det är den ena delen. Den andra delen var att det finns en forskare på Södertörns högskola som heter Maria Sandgren. Hon har släppt en rapport nu som handlar om
konservatismen i de olika, alltså de olika politiska partierna där de så att säga förutsäger hur stora Sverigedemokraterna kan bli. Och hennes tanke är det att det fanns en period med slarvig journalistik i Sverige som skapade en grogrund för det här med människorna som liksom valde vilka nyheter de vill lyssna på. Finns det några synpunkter kring det? Alltså det du säger om lokalpressen och storstadsmedierna tror jag tyvärr att det ligger väldigt mycket i. Att man skriver inte för de personerna som bor på de här orterna utan om dem. Och det tycker ingen om som blir omskriven på det sättet. Det känns som att man får en klapp på huvudet från någon från storstan som då är ute på resa. Det skapar misstro. Så det måste man vara otroligt varsam på. Men tyvärr, om man ser, vi är ju närmast medierna i en, i alla fall de kommersiella medierna i en perfekt storm. Där våra traditionella affärsmodeller som då har byggt på omfattande annonsering i papperstidningar framförallt. Man tror att det är prenumerationer som har finansierat det här, men det är det ju inte, utan det har varit annonser i papperstidningar. Den affärsmodellen är på väg att gå under på grund av hela teknikförändringen, digitaliseringen. Och jag har, om jag ska helt uppriktigt, svårt att se hur en stor del av Sveriges lokalpress ska klara den här omställningen ekonomiskt. Det ser inte ut som de kommer att göra det på marknadens villkor i alla fall. Och om man ser vad Facebook gör och vilket behov Facebook fyller, så fyller, och Instagram, så fyller det rätt mycket av det, i alla fall en del av det som lokaltidningarna traditionellt gjorde, det vill säga att synliggöra människor i samhället. Ganska enkel journalistik. Men inte att frakta, men rätt enkel liksom bilder, det här händer, det här håller vi på med. Och det samtalet har flyttat över till sociala medier. Så du frågar ändå, vad finns kvar för lokalpressen att göra som människor är beredda att betala för? Ja, det. Och det är svårt att se, så att om man vill att lokalpressen ska ha en stark ställning fortsatt, så måste det nog till andra finansieringsmedel, förmodligen offentliga stöd. Men om jag ser på politiken, så det går otroligt långsamt på det mediepolitiska området. Så innan politikerna har hittat på något nytt stöd, så befarar jag att många av de här redaktionerna kommer vara historia. Ja. Tyvärr. Så att det är liksom, det är nu det behöver göras, eller det hade behövt göras för 5 år sedan, men jag ser inte att det sker. Och därmed förbaserar de här konservativa värderingarna som du tar upp. De har väl alltid egentligen funnits i arbetarklassen. Och i USA så är republikanerna väldigt skickliga på att fånga upp de här väljarna och göra dem till republikanska väljare. Och det är väl någonting att jag ändå uppfattat Socialdemokraterna nu, som när Mona Sahlin inte blev kvar som partiledare och Håkan Juholt kom och sen Stefan Löfven, att man har varit medveten om det. Men det är ju väldigt, väldigt starka krafter som är liksom nästan, det är ju, alltså de här teknologiska sakerna, det är ju globalt med Facebook. Hur många miljarder användare har de nu? Det är över 2 miljarder. Alltså det är, ska jag säga, Sverige kan inte kämpa emot det egentligen, utan det kommer komma. Det är redan här. Och man kan i princip dämpa effekterna av det, men väldigt svårt att göra någonting åt det. Och det har en stor också positiv effekt. Så det, ja. Men vart det ska sluta, det är en väldigt öppen fråga. Mitt i det. Jag hinner med en publikfråga här också. Ja. Martin Klepke, politisk redaktör för tidningen Arbetet. Och jag skulle egentligen vilja fråga Carl Melin och ni andra också om det här sambandet mellan oro och utsatthet på arbetsmarknaden och högerpopulismens framgångar. Det är ju ganska klart. Och det har man sett i ganska många olika studier och så vidare. Men om man ser på de här olika tillfällena som du nämnde, finanskrisen, 20-talet, 30-talet, så utmynnade detta 30-tal i ett storskaligt världskrig, medan vi ännu inte är där nu. De här faktorerna som är de verkligt avgörande för att högerpopulismen ska kunna utvecklas till något riktigt korporativistiskt hot mot både freden och demokratin som helhet. Vilka är de faktorerna och hur långt därifrån är vi idag?
Ja, det var en lång fråga, så be mig inte upprepa den. Nej, men alltså det är ju en jätteutmaning, och ibland kan man ju vara väldigt mycket pessimistisk, och liksom, om man tar liksom Italien, ett land som fick en populistisk regering och där det sen liksom man aldrig har kommit ur detta. Samtidigt så finns det historiska exempel, men jag tror att det som ju hände i Sverige var ju lite grann att socialdemokratin gick från att vara en ganska internationalistisk rörelse till att bli en ganska nationell svensk folkhemsrörelse. Att där man genom generell välfärd och liknande skapade system som gjorde att människor kände sig mer trygga och sånt. Och det var ett sätt. New Deal i USA med demokrater, med Franklin Roosevelt, var något liknande. Så det är klart att en ekonomisk politik som håller ihop samhället men som också ger framtidstro. Det jag tror problemet är att, och jag tycker det är intressant som Peter skrev i sin krönika förra sommaren, att oppositionen beskriver Sverige som ett land i kollaps. Men även regeringen, alltså Stefan Löfven, har ju oftare sagt att han ska dela människors oro snarare än att i framtidstro. Jag tror politiken måste ta sig i kragen, säga att visst finns det problem, men det finns också möjligheter. Det finns en väg framåt, här finns lösningar. Jag tror att politiken har på något sätt retirerat, man har blivit så rädd. Och där jag och Atte skrev en debattartikel lite grann om ledarskapsglappet. Vi har politiker som så att säga lyssnar för mycket på folk i den mån att man liksom bekräftar människors oro och lite för lite pekar ut hit vill vi. Det finns en möjlighet till en bättre framtid om vi gör så här. Så lite mera framåt. Centerpartiet försöker med det i alla fall. Vi får se. Men jag tror att det behövs lite mer optimism. De partier som är tydliga i den här valrörelsen ser ut att bli de partier som det kommer gå bra för. Tydliga åt olika håll. Mm. Det är de partier som man upplever som att de inte vet riktigt vad de vill och de driver lite varstans. Mm. Ser ut att gå dåligt för. Och då tänker jag framförallt då på SM. Mm. Ja, vilka fler finns det? Ja. Liberalerna, nej men Liberalerna är sent på tåget ska jag säga. De nu börjar de, men de var också liksom så. Ja. Så att det är CV, SD, MP lyfts av klimatet nu, men det också, var ju också en väldigt oklarhet om vad de stod för. Så att det här är tydlighetens tid, om man tänker så. Ja. En sista fråga här från publiken tror jag, att vi hinner med i alla fall. Ska räkna minuterna här. Tack, Britta Leijon, ordförande i fackförbundet ST. Jag är djupt oroad över den här polariseringen i mediekonsumtion vi ser. Och som jag såg på era siffror också, att ni såg väldigt tydlig nedgång bland yngre mediekonsumenter och stor skillnad jämfört med de äldre. Vad skulle ni säga är den viktigaste åtgärden för att försöka se till att minska det glappet mellan konsumtion av etablerade medier med liksom ett etiskt och publicistiskt ansvar och fake news-medier? Vad kan vi göra? Där skulle jag säga, i andra studier som jag har gjort så är det, unga har ju alltid, även om man tittar bakåt, generellt varit lite mindre intresserade av nyheter än den äldre delen av befolkningen. Man vänder blicken åt annat håll. Men det jag kan se väldigt tydligt i andra studier, det är att det finns ett jättestort intresse och unga är väldigt aktiva och letar aktivt, och framförallt är unga väldigt intresserad av internationella nyheter. Inte lika mycket det lokala, vilket kanske inte är så konstigt, för det är därifrån man kommer, man ska frigöra sig, man ska ut, ja, skapa sin egen värld. Men också när det gäller det lokala, att de tycker det är svårt att hitta sånt som berör dem själva. Så att unga, när de kanske inte tittar på SVT eller lyssnar på Sveriges Radio eller läser papperstidningarna så mycket, men de har andra sätt att ta till sig nyheter. Och en del blir slumpmässigt för att de stöter på det när de är ute i sociala medier. Annat letar de väldigt aktivt. Det gäller inte alla, men jag skulle säga att det gäller en tillräckligt stor del för att jag ska känna en väldig optimism inför framtiden. Mm. Våra siffror, du visade de aggregerade siffrorna. Jag vet att våra siffror ser faktiskt tvärtom ut. Så vi har ökat bland de unga och förlorat bland de äldre. Och min slutsats av det är något som du tangerade, det är att det handlar om erfarenhet av att konsumera mediet. Mm. Så i den gamla världen så nådde inte vi så många unga utanför Stockholm. Men nu gör vi det. Mm. Och då lyfts vi. Mm. Medan då SVT som tappar bland unga, det har att göra med att färre tittar på
tablå-tv. Fortfarande väldigt många, men färre än tidigare. Så det, bland de som tittar så har nog inte... Jag vet inte, jag har inte sett någon mätning som har visat att förtroendet har gått ner i, bland Nej, de som absolut tittar. Inte. Där ligger det stabilt. Så utmaningen för alla stora medier är ju att kunna nå ut till så många som möjligt. Det är det som är... För att har man erfarenhet av att konsumera mediet... Vi har siffror på, det var från SOM också, de som går in på dn.se så har 75% stort eller mycket stort förtroende för DN. Så det handlar om att man, men vi, har ju, vi tror ju också att alla läser DN, men så är det inte, det är väldigt många som inte läser en tidning som DN. Medan public service-medierna når fortfarande ut till väldigt, väldigt många. Problemet blir när lokalpressen krymper, då kommer kontakten ut i landet med etablerade medier att försvagas. Och det är det nog vi ser i siffrorna, framförallt på de unga. Då. Så de läser inte traditionella lokaltidningar, vilket man gjorde mera. För 15 år sedan. Så om inte etablerade medier fångar upp alla i Sverige, då kommer vi nog se sjunkande, fortsatt sjunkande siffror. Så vi måste vara i framkant med allt digitalt som vi gör för att man ska konsumera. Och samtidigt lyckas få dem att betala är ju också. Och där har vi ju lite... Många unga har ju vuxit upp nu och liksom är vana vid att det som är på nätet är gratis. För nyheter har varit gratis och har en bild av att ja, men det är ju... jätteviktigt för demokratin. Det ska bara finnas där för mig. Men där, och där är också att förklara faktiskt, men just den här som du sa att ja, men prenumerationsavgiften kanske täcker distributionen, den täcker inte kostnaden för alltihopa, och det är jättefå som vet. Eller, men public service kan spela en, tror jag, jag är varm förespråkare av public service, även om jag företräder ett privat mediebolag, så för demokratin är public service centralt. Så att public service lyckas med att digitalisera sig själv och nå ut i de nya mediekanalerna är otroligt viktigt. Och de har varit, vissa delar av public service har varit bättre än andra på det här. Men om man tror liksom att framtiden kommer vara FM-radio och tablå-tv, då kommer man förlora de unga. Så att bland unga så är det poddlyssnandet är mycket, mycket större än FM-radio. Bland de äldre så är poddlyssnandet litet, FM-radio är jättestort. Så det handlar liksom om att klara av att hantera de här två sakerna samtidigt. Och sen blir ju de unga blir ju äldre successivt och man tar med sig sina vanor, så till slut så kanske man inte har så alldeles... Till slut börjar man lyssna på FM-radio. Ja, det är bra. Jag tar det halmstrået med den optimism som ni ändå känner inför den yngre generationen, att det här på något sätt, oklart hur affärsmodellen kommer att se ut, kommer att ordna sig. Vi får se om det är de närmsta veckorna det ordnar sig eller om det blir längre fram. Men det kommer att ordna sig. Och med den tillförsikten och den framåtandan och optimismen helt enkelt, så avslutar jag det här seminariet och får tacka så hemskt mycket för att ni kom. Och att vi alla här är ambassadörer för ett mindre glapp mellan verkligheten och samhällsdebatten. Tack så mycket.